Han är mästerbagare och som är lite nyfiken på. Och framförallt Sebastian, och hur är din syn på mjöl? Min syn på mjöl? Ja, alltså, du får ursäkta min röst. Jag är lite så här, jag har skrikit i 6 dagar nu och just pratat mjöl. Mjöl, okay. Och malt. Mm. Ja, men alltså mjöl är en förädling av spannmål. Och av mjöl gör man bröd. Så att spannmål, mjöl, mjölbröd, bröd, spannmål. Så att mjöl är en mellanläge mellan maten och odlingen. Mm. Så att det finns olika aspekter när det gäller mjöl. Det första det är ju vilket spannmål man malar. Vart den odlats. Vilket sort det är. Alltså vilken... Vilka ras, för olika raser har olika egenskaper. Hur har man odlat, när har man sått, vilket typ av jord? Alltså, alla de där parametrar som är kristallklara inom vin, inom choklad, inom kaffe har varit helt obefintliga när det gällde mjöl. Det har handlat om proteiner, kolhydrater och vikt i stort sett. Så att jag jobbar väldigt hårt för att återuppleva den här känslan av terroir, det här franska ord som beskriver just ursprunget, vart kommer en produkt. Och det är ju, en produkt kommer ha egenskaperna som kommer från den här jorden och den här klimaten och säsongen, temperaturen och sen människorna bakom produkten. Så att det är det första med spannmål och odling. Sen det är ju malningen. Hur förädlar man, hur tar man kornet och gör ju någonting som går att äta sen? För vi kan inte äta spannmål. Tar du ett sked med råg, det blir inte så himla gott, för det är inte gjort för att äta. Råg gör kärnor för att föröka sig. Det är ett desperat försök för att kunna överleva och komma tillbaka nästa år. Så att allt är spärrat. Det finns ett kapsel, det är kli, det är massa ämne som hindrar näringen från att försvinna. Så att mala spannmålet, det är just första steg för att kunna göra mat av spannmålet. Och det är många tekniker. I Norden har man malt väldigt grovt. I södra Europa har man malt väldigt fint. Ännu med södra Europa har man till och med siktat bort saker som är jobbiga i bröd, som kli och den här yttersta delen. I Norden det är jättedum att sikta bort kli, för det är där det finns allt näring för det mesta. Kärnan av kärnan är nästan näringsfattigt, det är bara kolhydrater och proteiner. Så att, förlåt, det blev en lång svar på en kort fråga, men det är mycket att säga om mjöl. Ja, men allting är mycket mer komplext än... Tills man ser till börja med. Men alltså, mjöl är ju någonting som du säger har hanterats som är väldigt styrmodligt. Mm. Och nu har det börjat lyftas upp. Och framförallt behöver spannmålsodlarna känna att de är en del av en värdekedja. Och hur får vi det att fungera då? Hur ska vi få bagaren att få ner signalen vad som är en bra råvara för att få ett bra bröd? Mm. Och det med, jag ser framför mig den... Bagaren, mjölnaren och odlaren som ett team som ska skapa den här fantastiska, i slutändan fantastiska brödet. Men det här odlare, mjölnare, bagare teamet har inte funnits förut. Mm. Det är den världen jag kom för 16 år sedan i Sverige. Det är att bonde sålde till en kooperativ säljer till en kvarn till en grossist till en bagare. Och sen det går till slutkonsumenten. Förlåt. Och då det har inte funnits den här connection. Så nu det man gör är att man tar bort grossisten och tar bort kooperativen och så till så att äntligen bonde mala eller bagaren mala. Så att det blir en mjölnare bagare eller en odlare mjölnare. På så sätt tar man bort mellansteg och då får man ett bättre kontroll och då kan man följa upp råvaran. Sen det gäller också att öka kunskap. Att se mjöl som en råvara innebär öka på kunskap. Man kan inte bara ta det här mjölet och göra precis som vanligt. Alltså aldrig en kock skulle ta en bur potatis och börja kötta i massa mos på det. Han skulle ta på, det är mandel, amandin, potatis, en fast potatis. Om jag gör mos, det kommer bli klister, det blir inget bra. Alltså om man börjar se mjöl som en råvara, då helt plötsligt blir det väldigt spännande. Nu har jag spenderat 6 dagar här på Smaka på Stockholm. Jag har träffat hur många kock och jag har haft gästspel, vi har gjort pizzadegar och tanken är att just få in kocken närmare mjölet. Vi har en kvarn, vi har malt mjöl, de flesta pizzadegar har vi gjort där på plats. Och alltså, det händer någonting magiskt när en kock får uppleva mjöl och känner och doftar, blötlägga den, se. Och det är inte bara stoppa i en maskin, trycka på en knapp. Eller plötsligt öppnar man en mjölsäck och då ser man
hej, vem är du? Vad har du för egenskaper? Man stoppar handen i säcken, känner malningsgraden, fettet, fukten. Och sen man tar med handen och trycker på och kollar på de där prickarna. Hur mycket ask, hur mycket kli, hur fin är den malt? Och all det här kommer ge mig ju indikationer. Okej, vad kan vi göra tillsammans? Är du råg, mörk, grov, tung? Ska inte göra någon jävla baguette på det här. Det kommer inte funka. Däremot, vi kan göra säkert en lång, lång jäst rågbröd bakat i form som man kommer surna väldigt låg och använda en rågsurdeg. Men alltså, nu pratar ju du, det där, jag tycker det där är fantastiskt, men det är intressant här. Hur ska vi få en bred rörelse där verkligen många odlare får möjlighet att dela av en kunskap? Alltså hur ska vi, jag kan vända på frågan, hur ska vi kunskapa tillsammans brett? Så många blir involverade i den här kunskapsresan, för det är den vi behöver vara del av allihop. Ja, ja du. Det där har jag försökt att göra i många, många år. Alltså, det där har jag lagt all min energi att skapa intresse. Jag tror att försöka förändra lagstiftning, jobba med alltså, jordbruksverket, institutioner. Det tar så lång tid. Det är som en jävla mammut som man ska flytta att ändra systemet. Det är mycket enklare att ändra konsumtion. Se till så att folk här ute väljer B istället för A. För B är bättre än A. Slutar de köpa A, då allt som har med A försvinner. Av sig själv, utan att behöva bråka och kämpa. Och är B bättre, då blir ju bättre. Och det kommer gynna rätt person på rätt folk. Jag tror att rätt många här ute fattar inte att varje produkt man tar på hyllan, alltså om man tar en mjölpaket som är besprutat, konstgödslat, modern vete, som har fått bekämpningsmedel, som har blivit valsad, raffinerat, hamnat i en påse, att de försörjer ett helt system. Det är inte bara, alltså det är de som har ju transporterat paketet, de som har tillverkat papperspåse, de som har tillverkat kvarnet, transporterat höget, väntat, mal, designat förpackningen, butiken. Alla har tjänat pengar i den här leden och kan fortsätta med det. Den enda som inte har tjänat pengar egentligen, det är bonden som har odlat. Den går på bidrag för att kunna gå runt. Och varje paket man tar, då är det det här systemet man försörjer. Börjar man köpa ett mjölpaket som kommer från, alltså kulturspannmål odlat ekologiskt av en bonde som har kunskap och som har ju gjort allt för att använda låg, alltså det är väldigt snål, det är kostnadseffektivt att odla ekologiskt kulturspannmål. Man behöver inte plöja, man behöver inte gödsla, man behöver bara ha kunskap och hantera och se jorden som en bankkonto. Man kan inte bara tömma den hela tiden, den måste fylla på och se till så att den mår bra. Och när man köper det här mjölpaketet, då försöker man rätt kretslopp. Så att jag tror att vara på sådana platser som Smaka på Stockholm, där man möter alla, inte bara de som är intresserade i mat. Här har vi folk som har bara hört lite musik och tyckte, åh vad gott med en kalbärs. Och sen de hamnar hos oss här och får smaka på en bulle som är bakat på ekologisk kultur, dinkel, stenmalet, som man ges på surdeg med fina ägg från en öna som har fått äta maskar, insekter, har fått ett fint ärligt liv. För vi får inte glömma att vi lever i ett land där en hund får inte vara hemma mer än 4 timmar ensam. Men här kan man ändå stoppa 30 000 önor i en box med belysning och syre och ge dem soja och fiskmjöl. Alltså vi måste börja se djurhållning och alla djur som är lika. Och för oss att kunna ge det här budet till den personen och få den personen att uppleva, shit, vilket skillnad. Inte bara att äta det, men också att välja och kanske i framtiden kanske välja bort det här jävla giffel från plastpåse som är gjort, som försörjer alla de där systemen. Och istället välja en anverk tillverkat, gjort av en person som har värderingar och som verkligen kan sitt yrke och göra det på ett bra sätt. Tack Sebastian! Varsågod! Hej då!